Ja, klang, klang, kling, klång. Ja, var inte orolig, jag ska inte skälla ut det. Ja, jag vill bara säga välkomna hit till den här namngivningsceremonin. Innan vi kör igång så är det lite praktiska detaljer bara. Presentbordet har vi där, om någon mot förmodan skulle ha med sig en sån. Och sen är det den här lokalen, det kostar ju lite att vara här. Så varje bidrag är välkommet, liten slant bara. Det är helt frivilligt, känner ingen press så, men ja, 100-200 kronor kan man ju tänka sig. Ja, allt är välkommet som sagt. Jag går runt med hatten sen. Ja.